Jo, alltså jag gick ju dit och tände snus. Ja, och alltså jag undrar om du vill gå ut med mig. Ja, det kanske du vill. Ja, alltså jag... Jo, alltså jag tänkte att du ville nog det. Ja, jag vet inte vad jag vill längre. Jag har inte sett en giraff på 20 år och sedan dess innan det. Jag har sovit länge, sett på TV. Jag har inte fått en kopp kaffe sedan jag började jobba här på TV1. Och det är någonting som, ja, vad ska man säga, jag och grabbarna, vi tycker att man ska ha kaffe. När man kommer till jobbet så kan man en kopp kaffe kan man. Men det är väl det är vad vi tycker det. Och det, alltså, när man... Du kan få hur många kaffar du vill. För jag är chefen här. Ja, så du kan få hur många kaffar du vill. Ja, nej, men det är inte frågan om många koppar. Det är en kopp om dagen på morgonen. En morgon, vet du. Då en kopp. Det blir en jäkla skillnad för mig och grabbarna att göra vårt jobb när vi får kaffe. Det är som dag och natt. Dag och natt, förstår du? Det är dag och det är natt. En del grabbar, de reagerar lite konstigt på. Ja, men vad intressant. Jag pratar och jag blir filmad just nu. Det är så himla coolt. Jag är så cool. Ja, det är just vad jag är. Jo, alltså jag undrar om han vill gå ut med mig. Men han kanske inte vill det. Men vi får hoppas att han vill det. Nu får vi hoppas